If you've never figured out, Potalinian fix, fins, in the fix, fins, 6 punkter A till F, markerade, som ni ser här, A till F. Då. Varje tal nedan motsvaras av en markerad punkt på tallinjen. Bara ihop vi ska göra det. Kommer A för 99 upp till 0, kommer ihåg den här, A upp till 0 är lika med 1. Så det betyder den här är 1, så har vi C. Då skriver vi C där. Ruten ur 5. Vet vi att ruten ur 4 är 2. Och ruten ur 9 är 3. Så ruten ur 5 måste vara mellan 2 och 3. Och vi har bara ett tal som är mellan 2 och 3. Så det måste vara E. 2 upp till negativ 1. Känner ni igen kanske den här? A upp till negativ 1 är 1 dividerat med A. Så har vi ju, den här blir 2 upphöjt till negativ 1 är lika med en halv istället. Så en halv så blir det B. Och sen 10 upphöjt till en halv. Kanske ni känner också igen den här. Upphöjt till en genom 1 genom n är lika med en ruten ur av A. Den här. Lagen som ni har. Det betyder att om jag har 10 upphöjt till en halv, det är också samma sak som ruten ur 10. Och vi vet att ruten ur 10 är mellan ruten ur 9 och ruten ur 16. Alltså den här är 4, så det ska vara mellan 3 och 4. Och vi har ju f där. Så f. Och log 90, log 10 upphöjt till 0, alltså det samma som log, upphöjt till 1, menade jag. Och det är samma sak som 1. Och sen log 100, då blir det 2 då. Det betyder log 90 är jättenära 100, så det måste vara nära 2. Och då fick vi där D. Så